Hej. Jag vet inte, men jag känner för videoblogga lite grann. Klockan är över 1, kanske 2 snart. Jag vet inte, jag har inte koll på det. Jag har musiken på, som inte hör mig så bra, så på det. Och så pratar jag väldigt lågt. Jag har en anledning till varför jag pratar lågt också. Ibland så viskar jag till folk också. Just nu så känner jag mig lite så här harmonisk. Det är kväll och det är natt och sådär. Och egentligen ska jag vara jättetrött. Jag känner mig så här harmonisk i kroppen och lugn. Och det kändes som att då vill jag känna det. Jag vill inte gå och lägga mig och sova liksom. Imorgon är det dag innan. Eller senare dag. Men imorgon i princip så är det dagen innan midsommar. Och min mamma kommer att hämta upp mig. Då ska jag vara hemma hos mina föräldrar i helgen. Så det känns bra. Ingen vånd över det. Så ska jag sova mycket. Och äta gott. Ska jag grilla marshmallows har jag bestämt. För vi har en liten grillplats där ute. Mitt humör har inte varit som det ska. Jag har fuskat med pillerna. Jag brukar inte fuska. Jag menar, det är så dumt att säga fuska, men det är det liksom. Tar man inte sina piller vissa dagar eller dagar när man ska ta piller, då fuskar man ju. Men jag har haft svårt att ta mina piller och det brukar jag ha den här tidsperioden på året. Att jag inte vill och att jag liksom trots åldern att jag har ingen anledning för att jag inte ska ta dem. Jag kan ta dem. Och det är att jag har ingen lust, så då skiter jag i det. Så det har varit några dagar som jag inte tagit. Jag vet inte om det beror på det. Att jag har varit så här humörmässigt svår. Men jag har börjat så smått nu. Sista 2 dagarna ta pillerna. Se om det blir någon skillnad. Jag märker inte av någon skillnad på så sätt. Det är folk runt omkring som gör det. Och då är det ju liksom ett bra tecken på. Men jag har ingen mobil längre. Så det har varit lite knivigt nu på sista tiden. Kommunikation med folk. Så de har ju fått mejla mig då eller ringt min pojkvän. Om någon skulle få tag på mig. Och tvärtom. Så jag ska få låna en mobiltelefon av min bror. Förhoppningsvis nu i helgen. Så jag kan ringa folk och sådär. Och så sen då ska jag lägga undan en slant så jag kan ha råd med en ny och bättre mobil. Anledningen varför min mobil är död är inte för att den är dålig på så sätt, utan jag blev jättearg och jätteledsen och jättefrustrerad. Och massa känslor som jag ville liksom få ut ur systemet, men det gick inte. Det var så inkapslat så in i Norden. Och jag vet ju att det beror mycket på mina piller, att det är så. Om jag inte hade mina mediciner då skulle det varit lättare för mig att få utlopp för mina känslor och det. Och liksom allting som bubblar i mig. Och jag kunde ju inte liksom... Det finns inte så mycket jag kan göra så att... Jag hade sönder min telefon helt enkelt. Jag tog ut min aggression på telefonen.
Och det gick ju bra. Jag var jättearg och jag var jätteledsen. Och så sen då tog jag koll på mobilen. Och så sen då fick jag utlopp mina känslor. Jag grät och jag var arg, jag var frustrerad. Och, ja. Jag var ju själv då för det tillfället. Jag hade ju gått hem då och så sen då gjorde jag de här grejen mot telefonen och så sen var den död. Och sen efteråt jag klarade upp saker och ting och rullade ner mig och liksom blev mitt gamla jag så att säga, så tog jag hand om smulorna och så resterna som låg på golvet och så gick livet vidare. Men jag är telefonlös för tillfället. Så att jag har nämnt det att jag kanske borde ta och skaffa mig en sån där boxningssäck och liksom, jag måste ju få utlopp för det liksom. Så då måste jag hitta på något bra. För det där med pillerna fungerar inte. Alltså det dämpar ju bara. Men ibland så måste man liksom få ut allting och det var inte därför jag dämpade mina piller. Det var bara för att jag inte ville ta dem. Jag orkade bara inte. Men ofta så slutar ju liksom personer ta sina piller för att känna att man fortfarande är en människa, att man fortfarande kan få utlopp för sina känslor, både positivt och de här negativa sakerna. Det var ju en av de grejerna liksom varför jag slutade ta mina piller ett tag. Och det ledde ju till att det var lite alls bra. Så när jag försöker komma på någonting som inte betyder att man måste ta fram hammaren och banka ner mobilen eller någonting annat liksom som man äger och har värderat liksom. Nu var ju inte min mobil så här svindyr och high-tech på något sätt. Så att jag förlorade bara några hundralappar på så sätt. Men nej. Jag har fått min lägenhet såld. Jag har skrivit på papper. Så nu är det bara att packa. Och jag håller nu på att sitta och leta lägenhet. Jag har gjort det tidigare också, skickat in intresseanmälningar och sådär på olika. Men nu fortsätter jag för jag har inte fått någon kontakt med någon hittills. Eller jo, från en. Där hade skrivit ganska många gator som jag är intresserad av att fråga om det var så att de hade den här slags lägenheten för det här slags priset då. Men då svarade de bara att de inte hade några utflyttningar, lediga lägenheter i höst, så att vad de visste om. Så då har jag sökt vidare och så sen då får jag se vad som händer. Nu har jag inte någon telefon eller haft någon telefon den här veckan. Så de kanske har ringt men inte fått tag på mig. Men jag har också lämnat mailadress. I sådana fall borde de ju liksom skicka, tycker jag.
Det är så mycket saker jag lägger efter i. Och jag har ju lagt som saker och ting på is. Och det är de jag prioriterar. Jag försöker liksom veta av. Men det känns så jobbigt just nu för tiden räcker inte till. Känner jag. Jag säger inte att jag ångrar just den här biten att jag ska flytta. För flytten tar ju liksom tid och förberedelser och hela den processen. För jag måste ju liksom fixa alla kontaktgris också. De här vet ju om att jag ska flytta liksom. De i Lycksele måste veta om att jag kommer dit. Och så sen när jag flyttar dit så ska de ju veta vad jag behöver hjälp med och vem jag är och allt det där, vad jag har problem med. Och då på Arbetsförmedlingen typ vad jag är duktig på. De på Arbetsförmedlingen här har fokuserat på vad jag inte kan. De har aldrig frågat mig vad jag kan. De har inte tittat på mina betyg någon gång under de här alla åren jag har varit här. Mina Arbetsförmedlingen borde liksom veta vad jag kan och inte kan. Nu vet de bara. De har bara fokuserat på det negativa i min diagnos. Just den här dumma frågan liksom. Vad är du klarar av och inte klarar av? Ja, men det vet jag inte för jag har aldrig haft ett jobb tidigare. Liksom. Det är ju ingenting som när jag läser på internet eller ser på filmer om Asperger och bipolaritet. Inte fasen lär jag mig hur mina liksom, upplevelser på positiva och negativa saker angående arbete. Sånt lär man sig inte, det är erfarenhet och sån erfarenhet har jag inte. Men det fattar de inte här. Så det ska bli roligt att se hur jag blir bemött i Lycksele. Hittills har jag hört av andra att det är bra där. Så jag går på det liksom, för nu är jag less på det stället. För jag har sagt det att till min kille som